Det är fint. För du hör mig fortfarande bra i Discord just nu. Ja. Skeppa iväg den jävla mikrofonjäveln så långt ifrån det bara gick nu. Jag ska inte ha någon jävla andningsljud och flås igen. Jag har vaknat, ätit frukost och chillat en liten stund. Ja. Och vi ser då. Lillebrorsan och hans kärring kommer väl förbi sen. Gör dem. Tänkte jag skulle göra lite långkok på högrev idag. Och vi ser då. Fan vad fint. Det är ju gött. Ja, jag tänkte göra den idag. Ja. Vad tänkte du på? Nej, men vi kan väl... Ja, det är en bra fråga. Vi ska göra typ pasta carbonara eller något sånt där till lunch. Och vi har bacon, vi har lök och vi har matlagningsgrädde, så det ska inte vara något problem. Ska det inte vara. Så det ska vara lugnt. Har du kommit in med hundarna eller? Ja. Caption the hard point. Ja, konstant. Vart fan är du, din lilla råtta? Det är jävligt oklart. Men alltså, de är ju ta med fan överallt. Men alltså, vad fan, jag ser dem ju knappt. Vad fan är de? Alltså. Jag stackar två med Semtex. Men alltså, så står det ju en här uppe i samma... Alltså, de sitter ju och kampar, de små jävla råttkukarna.
What? UAV har vi nu. Hatar när det händer. Men alltså, hur fan ser de en ens? En flashad. Puta madre. Easy. Vad sa du?
Ja.